Okej, vi är klara för startup. Men vi är inte klara för taxa. Vi har inte tillräckligt mycket data i datakorten. Vi har egentligen bara en grundläggande patrullrutt i datakorten just nu. Så ni kan programmera in dem om ni vill. Men vad de egentligen bara visar det är patrullrundan runt flygfältet. Och sen så sista brytpunkten på den är reservflygfältet. Det kommer starta ett par F-16 snart, fyra stycken. Vi kommer vara i reserv för dem. Så de kommer gå upp mot en Blue Force-styrka som just nu är på väg. Och tanken är ju då att om F-16-planen begär ytterligare plan i luften så ska vi gå upp. FM Uzi kommer att försvara den AWACS vi har uppe. Och de håller på att ladda F-14-planen just nu. Kanal 1 på, om ni tittar ner till vänster på radiopanelen, om ni trycker in ettan där så kommer ni in på AWACS-kanalen. Special 1 eller Flight 1? Det är den övre. Special. Ja. Jag ser hur spänningen stiger. Bullseye 1, engaging bandit at bullseye 309 for 80 at 19,000. Verkar som Uzi redan har hittat lite leksällskap. F-16-planen är på väg upp. Tvåan klar att starta. Boom, stackars Viper. Okej, banan är ur funktion. Viper inte lyfta, Viper inte lyfta. Han blev lite decimerad han. Håll så Fredrik låter väldigt ledsen. Ja, han gråter. Han sörjer vår Viper-kompis som inte längre är med oss. Alla plan upp i luften. Jag säger det igen. Alla plan upp i luften. Ettan taxar nu. Ni startar kortbanan direkt till höger. Jag säger det igen. Ni startar kortbanan direkt till höger. Tvåan taxar efter mig. Trean rör på dig. Fyran startar sist. Två. Nej, jävlar. Vårt första jobb. On station at bullseye 310 at 20,000. Jag är ledsen. Jag behöver inte dessa robotar. Shooter drar iväg och drar i efter bombplanen. Enfield 1-1, Overlord, pop-up group 349-43 at 7,000 cold. Jag har fattat. Shooter roterar. Enfield 1-1, Overlord, pop-up group 142-480 at 6,000, Tally Bandit at 4-3. Vi går efter bombplanen först och sen så kan vi se vad... Jag kör. Det är bara två stycken bombplan så jag ser direkt på bombplanen. Vi kan plocka bombplanen det första vi gör och sen så kan vi omsamlas och se vad det finns för andra måltavlor efter det. Det är bara två stycken bombplan, det klarar ni av. Jag tar bombplan nummer två, Erik. Tar du nummer ettan? Jag kör inte det här. Overlord. Jag fick klartecken av min rotochef. Jag svänger vänster mot jaktkärrorna. Gör som du vill. Enfield 1-1, Overlord, Bra, 229-48. Men den ordern kan tas tillbaka lite beroende på vad vi får för order också. Bör kanske tilläggas. Vi har förlorat vår AWACS förresten. Det var just. Shooter ligger, har läge på B-52. Och stup. Träff! Ja, det där är en säker kill. Två stycken F-15. Airfix, går du på den andra B-52 som fortfarande flyger? Yes. Är det du som fäller facklor? Ja. Bra, jag går in efter dig och täcker dig.
Måste ju F-15. Bekräft. Han är ju inte flyga hem. Bekräftar träff på B-52 där. Vision, har du visuellt på oss? På B-52 som gick ner just nu. Jag har visuellt på någon av er, ja. Jag fäller facklor för att markera på skon. Ja, jag såg. Jävla skitrobot. Ja, det håller jag med om. Alltså, Waffle, jag säger bara så här att om de där 15 planen blir sura nog för att slåss med resten av oss, då kommer jag bli sur på dig. Ja, men det är lugnt, håller vi borta. Okej. Okay. Jag löser det. Airfix och Vision. Vår egna jakt dog ju. Airfix och Vision kan formera på mig så länge då. Jag fäller en fackla för att markera position. Oh, jag merchar med dig nu. Oj, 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 oj. Stup. Smash. Kryssningsrobotar träffar nu basen. Jag tror inte direkt att det vi kan återvända dit. Jäkla mycket. Tar du och slänger ut en fackla? Fackla. Där. Visual. Uppfattat. Jag ser två stycken oidentifierade flygplan. Norr om våran bas. Så länge de är norr så ignorerar de. Vi ska hålla oss söderut, söder om basen. Jag har visual på... Jag befinner mig just nu över V-basen. Ja, då är det. Ja, svänger söderut. Vi kommer att röra oss vektor 151. Så kommer vi ta ut höjden lite. Det är fler plan. Det är fler plan på vägen och de ska vi hantera. Höjden är 2,500 just nu. Jag fäller en fackla till för att markera position. Ja, kontakt. Så länge vi behöver inte nödvändigtvis köra den tätaste av formeringar här. Men bakåt vänster, är det jag eller är det du som är? Jag facklar. Ja, det är det. Vad har du för fartshooter? För snabbt inser jag nu. Jag behöver sakta in så att ni kan komma ikapp, för jag hade max military. Ja, jag är i och för sig efter den kameran, men... Jag ligger i zon 3, Mach 1,3 plus. Jag accelererar mot er. Jag har uppfattat. Det finns fortfarande 3 F-15 plan kvar om du vill leka med dem. Ja, men jag fick en och så sa du att om det är norr om så är det ingen på oroa sig för, så då lämnar jag de andra två. Nej, F-15-planen är på väg bort. De har redan skjutit ner alla våra F-5-or och våra AWACS, så vi är rätt ensamma här uppe. Ja. Just nu så förlitar vi oss på markbaserade spotters för att ge oss koordinater till målet. Ja. Målet... Har du för fart? Ska se nu här. Jag och läsa fartmätaren är ju ständigt. Du har en mätare på den här fartmätaren och du har typ olika siffror. Det är bara, var står nålen? Mellan vilka siffror? Alltså jag glömmer alltid bort vilken som är fartmätaren, det är bara det. Under spak, ja. Längst till vänster. Den som... Under spak. Till vänster om horisontgyrot. Ja, okej. Okay. Jag ligger då 0,5 Mach och jäkligt långsamt. Ja, uppenbarligen. Jag saktade ju in för att herrskapet skulle kunna komma i kapp. Jag var på väg mot er i Mach 1,4 så... Jag accelererar till max mil i alla fall, så ska vi ta en någorlunda lös formation. Så länge ni ser mig så är allt väl med livet. Någon är mycket högre än de andra två. Ja, men det var jag var tvungen att... Jag hade också för hög fart, så jag måste... Okay. Nu... Jag höll på att göra en waffle på Jonathan där. Ursäkta. En waffle. Det är vad de heter just nu. Är det en utmaning? Vi fick två spotting-rapporter samtidigt, så...
antagligen så kan vi nog räkna med att Pahuti Mesa är den senaste inrapporterade. Erik, den här Sidewinder låter väldigt trevligt tycker jag. Om du trycker på den snabbvalsknappen en gång till så slipper du lyssna på den. Spotters bekräftar att målen är just nu över Pahuti. De tror att det är fyra tyska tornados. Fan, vad är det för jävla söndagsseglare som kom där? Vadå då? Jag har faktiskt sett en film där F10 gör exakt det, så... Ha! F10? Ja. Är det för jävla flygplan? Johan Röd, hörru! Airfix! Kommer du lite närmare då så kör vi en combat spread. 101:a spaningsdivisionen med de flög Viggen. Jag är på väg. Fiendens höjd är 4000. Lite lägre än våra. Vi kan börja spana klockan 12 just nu. Kontakt. Klockan 10. Samma höjd. Fyra flygplan. Jag har dem inte. Jag bryter vänster. Klockan 10. Precis vid bergstopparna. Uppfattat. Om du kollar på horisonten. Fyra tornado speglar sig nu mot himlen. Bryt vänster, bryt vänster. Klockan 9 nu. Kurs. Här, ser. Kurs 0. Ja, jag tittade inte tillräckligt. Klockan ja, jag har dem. Ja. Alla flygplan fritt anfall. Jag ser det igen. Alla flygplan fritt anfall. Fox 2 på den sista. Uppfattat. Jag ser dig. Jag kan ta den längst bort. Jag ser ingenting. Jag tar någon av dem som finns kvar. Ja, där missade den roboten. Jag 74 missade. Jag fäller en fackla så att vision... Tornado ställer facklor. En av dem är på väg åt mitt håll. Jag tar någon av dem som inte har svängt lika snabbt då. Kanske någon av dem som ligger rakt andra hållet. En... Jag kör merged. Robot i luften! Splash. Ja, det var ju han jag skulle flyga på. Är du träffad? Tydligen ni. Nej, men jag höll på att bli. Du fäller faktiskt. Jag har slut på roboten nu, men jag fick ner en. Jag har tappat. Jag har två framför mig men vet inte vilken som är en Vigg. Vänta, nu vet jag vilken som är en Vigg och vilken som är tornado. Den som är triangeln är Viggen. Han gjorde det enkelt för mig, han fällde facklor. Vilket gjorde att jag kunde se att han... Box 2. Box 2. Vilket gjorde att jag kunde... De gick på facklarna. Men vad fan! Box 2. Vad är det där? Splash tornado! Fan Jonathan, du behöver inte lägga det på varje som jag går på. Det var inte min avsikt! Jag visste inte att det var... Oh, fan, här kommer någon jävel. Den var Viggen. Den Viggen. Jo, jag märkte det och jag fällde motmedel som bara fan i tron om att... Vi har två stycken kvar, klockan 9. Vänta, min klockan 12. Jag har honom i sikte. Ge oss vädersträck istället, för vi vet inte vad det är. Norr. Norrväst, ungefär. De stiger. Merged. De är på väg, en av dem är på väg norrut nu. Ja, jag har kontakt med en. Ja. En av dem är på väg rakt österut, den stiger nu. De fick bakom. Jag försöker ta han som ligger lite längre bort. Jag dumpar factory, ligger rakt bakom en nu. Uppfattat. Hans hjälp är på väg mot dem, men jag ska försöka genskjuta innan. Han ligger min klockan 3 nu, eller borde göra det. Om jag bara hade en inbyggd akan, eller? Om jag bara hade en till då. Jag ser han. Fackelfällan. KB-kassan. Om du ser den andra planen som han inte jagar så kan du ta honom. Jag ser honom inte. Nu.
Min är på väg norrut nu, han är i en höger sväng, sjunk. Jag har honom. Ja. Finns en till öster om det. I en höger sväng, han är på väg in bakom dig ser det ut som. Ja, den som fäller fucking har en tornado bakom sig. Bryt höger, bryt höger. Fan, jag blacked out. Fan också! Fox 2. Så jävla hård var inte den där manövern. Splash. Var har vi den där sista då? Bakom mig. Okej, Airfix rakt bakom oss finns den nu. Tror en går mot mig. Jag har en som... Jag drar den. Vem har robotar kvar? Jag. Jag tror jag har den. Ja, bra. Bakom dig, sväng hårt höger. Jag ser dig nu. Titta mot mig, jag fäller, jag fäller facklor nu. Det är klockan 10. Nej, jag har ingen. Så där var det någonting. Vänster klockan 9. Ja, visuellt. Ja, en 24 kvar. Jag bryter av. Han är på väg norrut. Nej, typ 5 km bort. Han är på låg höjd i full EBK nu. Han löper därifrån. Vilken riktning sticker han i? Nordväst. Jag stiger upp nu. Han är på lågan där. Jag ser ingenting. Till höger under dig. Din klockan 3 låg. Han har EBK igång. Eller, var fan tog han vägen? Nej, nu ser jag honom inte längre. Attans. Så omgruppera lite igen. Rakt västerut. Airfix 282 5 km. Lågt. Ja, jag har kontakt med honom. Rakt västerut, han är låg och långsam. Kontakt. Spräng den jäveln. Satan. Fox 2. Bra träff. Norrut måste. Nu återvänder vi hemåt. Splash 2, tornados. Det bör kanske sägas att hemmabasen är fullständigt söndersprängd. Så ni kommer behöva landa på Tonopas vanliga flygplats. 3, 2, 8 för 100 km. Taget. Det vill säga att den stället ni startade från har bombats tillbaka till stenåldern. Jag skulle inte rekommendera att landa där. Ja, men går vi mot Tonopad? Av er. Jag har kontakt med en. Precis. Vem fällde du i sin fackla? Eller vem fällde Erik, facklan? Airfix 2. Yes, jag är på din trea, något lägre. Och sen Vision, tycker inte du vägen en enda robot, Vision. Stackaren? Nej. Okej. Okay. Ska se, jag tror inte det. Airfix, jag lägger på din höga. Har vi tre? Ja, nej, fyra, fem. Fem robotar. Jag har 45%. Vad är eran bränslestatus? Oj, 33. 46. Det är lugnt. Där har jag visuellt på någon. Vem är det som är på väg typ sydväst? Följ bara den vilken planet. Så Vision. Men ska inte vi norrut? Nordväst ska vi. Jo, men han får mer upp på Airfix. Aha. Ja, men jag tror jag går mot riktning Tonopa. Ja, alltså Airfix är lite... Airfix, vad har du för kurs? Ja, jag undrar också det. Han verkar vara lite... Vi ska norrut. Ja, ge mig en kurs då. Ge mig en vektor. Men ta 330 ungefär. Tonopa i sikte. Fel Tonopa, skulle jag vilja säga. Vi borde väl ändå kunna landa där någonstans. Vi har ju stål. Alltså om du vill försöka så tänker jag att det hindrar dig. Men jag avråder från det och det bestämdaste. Men ta och lägger här och så kör vi formation till andra Tonopa. Ja, då får du sakta ner. Alltså vilket Tonopa pratar vi om här? Tonopa Airport. Airport, inte Test Range.
Stämmer bra det. Om du missade det faktumet så är startbanan på Tonopa väldigt, väldigt borta just nu. För att inte tala om att alla supportbyggnader håller på och brinner. Det är inte direkt den miljön man landar ett plan i. Fast du kan ju gå ner på lågan och ta en titt på skadorna om du vill. Ja, vi gör en BDA tycker jag. Jag kolla. Har du bränsle för det då? Jo då, så länge vi inte rör EBK. Okej. Okay. Det ligger i princip på vägen för er också så. Ja, ni kan ju formera upp på Vision om inte annat. Jag går ner och kör en överflygning. Men jag är ju chef nu, jag är ju tvåan. Ja, men egentligen så är det så att Element Lead tar över. Det är Shooter backen, eller? Ja, jag fick blackout. Ah! Vilket är jäkligt frustrerande, för jag tyckte inte att min manöver var tillräckligt allvarlig för att skapa ett sånt tillstånd. Det beror på vad du har lite mer bara. Hur snabbt du flög. Ja, men då får du väl, ska vi se, vad har vi Element Lead då? Alltså Vision är ju Element Lead. Så. Vår klockan 3. Tänker inflygning mot Test Range-banan, men jag ska bara flyga. Vision 3-an. Vision är 3-an, vilket gör honom till Element Lead, va? Yes, ja. Ja, men då så. Så, nu ligger till höger om det är FX. Nice. Fint, va? Jag gör såna här tecken här i cockpit för att visa hur coola vi är. Alltså, VR-handskar och så här, så man kan liksom göra handtecken till varandra vore coolt. Då Vision, hur ser basen ut? Kratrar, fulla banan. Ja, sen är det rätt öde. Det verkar inte finnas en luftvärn här. Än. Men banan är helt fubar. Det är ut som månens yta. Jag gör små kursändringar faktiskt. Yes. Nu ligger jag i formation på dig. Jag försöker komma i formation. Ja, jag tänkte jag går ner här och så vi flyger lågt över. Ja, det är lämpligt. Vi ska spana. Ändå tona på airport så att säga. Det ligger bara typ i förlängningen. ...150 meter ligger jag på just nu. Åh jävlar! Jag såg en fena sticka upp över nosvingen. Så, vad säger du Våfflan? Vill du fortfarande försöka landa på det där stället? Taxibanan är ju för helt. Vi startar ju därifrån. Ja, fast gå till airport istället så har ni i alla fall luftvärnsskydd. Ja. Då gör vi det. Men då tänker jag hitta koden för den. Vad har vi där? Tonopa Airport 9016. F16 alltså. Hur var det man... är det Reflola eller? Reflola precis. Så 9016. Så... Tonopa motsvarar alltså Uppsala. Okej. Okay. Och så LS eller L-mål? L-mål. Eller säg startbasen. Där man startar ifrån. Mm. Eller mållandningen. Så. Vilken borde se att du alltså du borde ha... Du borde verkligen se... Jag har visuellt. Jag måste göra någon överflygning först. Där har vi Vision klockan 1. Kan det vara 10 km. Jag går runt och landar typ bana, vad blir det, typ 30 någonting. Eller 33 de har kanske. Banan är 30.
kan man kolla om man går in på banagräns. Ser man banriktningen. Ja, där är banan. Så jag vet inte varför, men jag tycker mycket mer om att ligga på höger sida än vänster, så jag byter till höger. Var det inte så här du kraschade in i Vision för en gång i tiden? Nej. Det var någonting helt annat. $550, är det okej att sänka landningsställ då? $550 är max för stället. Ja, jag lägger min sväng här. Ja, nu. Men $550 är helt okej, för när du fäller ut stället så får du en gigantisk jävla luftbroms. Jo, nu är det lugnt. Okej, ska vi bryta vänster när vi kommer över fältet här då? Vi landar på 30 så, ja. Det är rimligt. Ska vi inte ta och sänka höjden lite också? Okay. Nej. Alltså, du, han gör ju det du sa att han skulle göra, Waffle. Jag förstår inte varför du klagar. Det där får vi träna lite på, tycker jag. Övning, formationsledning. Vi kör på final. Övning, rotechef. Det här man parkerar museiplanen så att säga, som man studerar på off hours. Så ni har... Är vi ett museiplan, menar du? Nej, ni är det inte, men alla andra planen på plattan är typ Red Flags flygande museum. Vi är toppmodernt stridsmateriell. Ja, återigen, det är inte er jag pratar om. Oj, jag kan ha fått punkteringar. Det är så tung. Det här är varför Waffle har spenderat majoriteten av alla våra uppdrag i Las Vegas polisens arrest. Halka inte av banan nu, Vision, bara så. Nej då. Jag måste bara utföra en inspektion. Jag har... Ni parkerar på den öppna ytan mellan Herculesplanen och de andra planen. Så det finns en, mellan de parkerade planen så finns det en stor yta, där parkerar ni. Jag vet att jag är en väldigt Pia, flickan undrar vad som hände med Airfix. Jag tror att Airfix fortfarande leder, men det såg ju ut som... Ja, här har vi Airfix. Han lever fortfarande. Han är på final. Da-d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 a-
Så. På vänster sväng för kort final. Vill inte ni köra den andra banan, inte banan 29? Ah, ja. Nej, banan 30 skulle jag ha. Ja, det där var banan 29. Ja, det står 29 fast det är egentligen banan 30. Ja, okej. Okay. Jag tillåter mig själv att vara tveksam, om jag ska vara helt ärlig. Ja, men det är så att magnetiska nordpolen skiftar lite grann. Då är det så att... Ja, men det är faktiskt så. Så då får man måla av. Alltså, jag tror dig när du säger det, men det låter som fullständig bullshit. Ja, men då får man faktiskt måla om banor, för att det står fel efter ett tag. Ja, men det låter ändå som fullständig bullshit. Ja, visst, alltså, tro mig inte, men det är jag säger det ju. Jag tror dig, men det låter som bullshit. Har vi otur så vet ju polen är platser snart. Ja, då blir det spännande. Tur att vi har GPS i sådana fall. Ja, precis.
Jag visste, alltså jag ska erkänna, jag visste inte ens att banornas nummer hade någon sån betydelse faktiskt. Men det är ju banans kurs. I tiotal. Eller ja, som sagt, ni parkerar i det stora utrymmet mellan alla parkerade plan. Så Vision är på väg åt fel håll. Stora utrymmet mellan Vision, alla parkerade. Ja, du ska förbi Herculesplanen. Ja, det står en väggen där redan, va? Så jag förbi ju bakom dem då. Det står lite museiplan parkerade där, ja. Jag ställer mig bredvid den bortre väggen där. Mm, men är inte jag på väg först dit? Ja, får du väl komma dit då? Först till parkeringsplatsen för ah, ingen sånt där nu. Ja, i så fall hörru. Nu kör vi min lek igen. Hopp. Kolla vingarna, det är så omlott. Oj. Lugn och fin nu. Nu tar jag... Jag är fin. Kom igen nu tar jag den här. Parkerings chicken race. Vad fan vart det nu då? Men backa! Vem är en späckare som backar så att han... Varför körde du framför? Du stod ju perfekt! Så, uppdrag slutfört. Felfritt. Så fort som Vision... Nej! Vad gör du, Vision? Get good. Lite mer, lite till. Lite varför till. Har du så många robotar med dig hem? Stopp! Någon måste ju ha det också. Känner du dig konservativ? Jag bara säger det att jag har 22 poäng. De andra två har 17 och shooter 0. Nej, det var ping jag kollade på, sorry. Hur kollar man poäng nu igen? Jag glömde bort det. 200 poäng har jag, 100 poäng av Waffle, 150 poäng av Shooter, Vision och 0. Ja, fast jag sköt faktiskt ner en toppmodern jaktkärra och det gjorde inte ni. Som inte gjorde motstånd. Det gjorde jag igår. Så det är yesterday's news. Nu pratar vi inte om igår. Waffle, vi kan köra ditt uppdrag om du vill. Mer än gärna. Detriment och Sumus, jag har en gång lite drygt övertygat ett gäng folk om att inte märka en landningsbana som ledde in till vår simulator med designeringen 39. Ja, men, så det känns ni, som har att... Har ni sett Catch Me If You Can? Nej. Ja, nej, okej. Okay, men det finns en scen i slutet när han kommer tillbaka till LaGuardia med...